Hej Hejsan, det här är mitt sommartal. Jag föddes i Porjus 1950, som ligger i Lappland. Och det är fem mil till närmaste stad som heter Gällivare. Jag gick i skolan i första klass i Storuman. Och där träffar man ju trevliga Fick trevliga skolkamrater och allting. Men eftersom min far jobbar som kraftverksingenjör och bygger kraftverk. Då blev det ju så att vi fick flytta mycket för att när det ena kraftverket var färdigt så var det dags för att åka på ett annat ställe och bygga nya kraftverk. Det var en spännande tid, får jag lov att säga. Som sagt var så gick jag första klass i Storuman. Och sen andra klass i Grundfors. Och allt, alla orter där uppe, det är uppe i Norrland. Norrbotten bland annat. Och vi har bott i Harsprånget, Grönfors har jag sagt, och så sen flyttade vi till Kramfors. Det tråkigaste var att när man hade lärt känna trevliga och snälla kamrater där i, i klassen, i sina, den skola där man gick och på den orten man bodde. Sorgligast var det, det var när man fick lämna orten. Det, det, det är så. Jag tror att det är så för de flesta barn. Så att, men man fick ju finna sig i det. Så sista orten vi kom till det var ju Kramfors i Ångermanland, Höga kusten. Det här var en... Vi bodde strax utanför Kramfors i en ort som hette Brunne. Och de hade en fabrik, pappersmassafabrik där. Som låg i Väja, heter det. Och där, dit kom det många båtar. Kommer jag ihåg. Och eftersom vi bodde på, strax utanför Kramfors då på på landet kan man säga. så Det var ju väldigt fint och så på sommaren. Då kunde man gå precis utanför grindarna där. Där det växte, fanns eh, i skogen där och det fanns det hur mycket blåbär som helst när de hade mognat. Jag minns hur trevligt det var liksom att gå ut i skog och mark där och hjälpa sin mor och plocka bär. Jag var ju inte lika flitig och duktig som henne. Det var jag ju inte. Men jag hjälpte till så gott jag kunde. Man var ju inte så gammal då. Men det tycker jag var väldigt trevligt. Väldigt trevligt och faktiskt konstigt nog, och jag tycker inte alls att det var jobbigt att plocka blåbär som en del barn kanske tyckte men jag hjälpte till så gott jag kunde. Vi plockade blåbär, vi plockar lingon och på tomten där vi, på våran tomt så hade vi äppelträd, päronträd och hallonbuskar. Och vi svartvinbär, rödvinbär. Ja det var ett trevligt ställe, jag trivdes bra där, gick i skola där och träffade många goda vänner. Jag gick i skola inne i Kramfors men sen så flyttade jag till, fick jag gå på skolan på samma ort där vi bodde, i Brunne. För det var närmare då, det var lite, lite långt till Kramfors man fick ta buss och allt det där. Det får ju många göra. andra göra också så det är inte det. Men för att berätta lite grann om Kramfors som jag tyckte väldigt mycket om så um, lärde jag känna många trevliga, fick många kamrater där. Och vi gick så mycket vi någonsin kunde. Men uh, det tråkiga var ju när de... Så fort att de var borta då var man ju själv, man var ju ensam. Det var inte så många på orten där som man kände, inte där i alla fall. Så men, uh, jag hade ju mitt fritidsintresse ändå, så att det var ingen fara. Jag älskade ju att teckna. Det är faktiskt Stora av i teckning och satt oftast vid bergskanten. Det var, det var väldigt stup där, rätt ner. Och där kunde man se hela och, och Det här var på sommaren, då. man satt där och målade och tecknade. Och så kom det ju båtar in, ganska med jämn ström, ström som skulle åka till pappersbruket där, nere i... Till, till det pappersbruket som var på orten. Och för att hämta Färdigt tillverkat papper som de skulle frakta till andra länder. Och jag sitter där och med mitt ritblock när jag har inte kunde umgås med mina kompisar. Jag sitter där och målar av de här båtarna och det, eftersom de inte kör så fort utan går sakta framåt så hinner jag måla av båtarna och eh, även deras flaggor. Det var jag noga med, måla flaggorna på, på de här båtarna. och De kommer från väldigt många olika länder. Och då på den tiden så när jag gick i skolan så pratade vi om olika länders flaggor och min fröken hon frågade mig så här att, för jag, jag kunde ju många flaggor. Så hon frågade mig, Morgan, hur, hur kunde du, hur kan du alla dessa flaggor? Ja, jag målade flaggorna på båtarna och så sen slog jag upp i en bok från vilka länder de kommer ifrån. Därför lärde jag mig väldigt snabbt var båtarna kommer ifrån och vilka flaggor som de här båtarna tillhörde. Och eh, nog om detta. Så, så det var det, för jag, jag hade ett stort intresse av att måla helt enkelt. Det var, det var, man var tvungen när man inte hade så många kompisar som man kunde umgås med. Men eh, när, när man kunde umgås med sina kompisar, när de var hemma, så, då hade vi väldigt trevligt ihop, det får jag lov att säga. Eh, och eh, rätt vad det var så byggde de hus alldeles precis granne med oss. Det tyckte jag var trevligt. Då fick man ju mycket närmare till dem. Och så sen då... Var vi, ju, var vi ju precis som alla andra barn. att uh, hitta på lite fuffens då och så. Vårat fuffens det var ju det här när äpplena och päronen var mogna att hoppa in till grannen och, och, och palla äpplen som vi sa. Men uh, då var det ju en man som jag lärde känna där som bodde där som kom ut och han var inte någon ilsken som vi skulle tro att han skulle vara, den här mannen. Lärde känna honom väldigt väl, en äldre man och hans fru var jättetrevliga. Så sa han så här. Morgan, om du vill ha äpplen så kom in så får du hur mycket äpplen och päron per, du vill och andra bär också. De hade en väldigt fin trädgård med mycket blommor, mycket snittblommor kommer jag ihåg. Hans fru sålde lite blommor för att dryga ut pensionen. Nå. väl men eh, man växte upp. Man kom in i en helt annan ålder, fick andra intressen. Och det lyssna på musik. Det var mycket musik på Luxemburg på radion då. Och genom min bror som är några år äldre än mig så, eh, så bad han mig faktiskt så här att Morgan när du åker in med mamma och pappa så kan du vara bössig och, och köpa den här singelskivan. För det var ju singelskivor på den tiden. Sen blev det något helt annat. Och då hade han skrivit upp en låt och artistens namn, det var ju Elvis Presley. Jag visste inte ens vem Elvis Presley var då. Vi hade en gammal grammofon där hemma som vi spelade på. Men vilket fall som helst. Och det med, med mina föräldrar in till Kramfors. Gick in på skivaffären där och la fram den här lappen där det stod vad låten hette. Den, hette, den låten, singeln, hette Judy. Vad det var för en låt på baksidan det kommer jag inte ihåg nu. Vi kom hem senare när vi hade handlat färdigt. Så eh, satte vi på den här skivan. Min bror satte på den på skivspelaren som mina föräldrar hade köpt till sig. Men den fick ju inte vara fri. Och var en skivspelare, Luxor tror jag det var, med bandspelare och allting. Och eh, jag lyssnade på den här låten, Judy med Elvis Presley. Och jag blev helt tagen, jag blev helt fast utav det här. Jag hade ju liksom, jag hade hört någon låt med Elvis tidigare. Jag tror att det var Yellows Rock. Men så jag trodde att det var bara de där rocklåtarna han hade gjort då. Men så fick jag ju höra den här Judy. Jag hade inte fastnat riktigt för Elvis då, men när jag hörde Judy så, så fastnade jag för det här. På den vägen var det. Så var jag fast eh, Elvis fanatiker. Jag har alltid älskat musik. Det gör jag fortfarande. Men sen så, efter några år så var vi tvungna, inte tvungna, men norrlänningar har alltid fått eh, ta jobbet, jobben där de finns. Och då flyttade vi till eh, till eh, våran stad här i Göteborg. Göteborgs stad. Och jag kommer ihåg på den tiden när vi åkte, det var också på, det var på sommaren faktiskt, så eh, vi bil, jag åkte med mina föräldrar givetvis, i bil ner till Göteborg. Och på den tiden, då var det vänstertrafik. Jag kommer inte ihåg exakt vilket årtal vi hade den här vänstertrafiken. Vi gick till. Jag tror att 1967 gick vi över till höger trafik, om jag inte minns fel. Men det är en annan historia. Och det var så spännande när vi åkte på väg ner till Göteborg. Jag hade aldrig sett Göteborgs stad på, inte på ett foto ens en gång. Jag skäms, jag skäms. Men så var det i alla fall. Men jag hade sett någon film från utlandet där jag fick se då ur utländska städer, där hade jag sett en massa höghus. Vi tar exempelvis som New York hade jag sett att där fanns det massvis med höghus. Och till och med Stockholm var det ju höghus. Och jag hade en, kan man säga, en fantasibild av Göteborg. Att i Göteborgs stad där är det stora skyskrapor sky som det heter. Där finns det många höghus. Men till, så kom man äntligen till Göteborg. Åkte förbi. In, först och främst kommer man på Avenyn. Upp, sen åkte vi upp där. Förbi Landala. Och så sen upp till... Innan dess vi kom till... Så åkte vi förbi Chalmers. Det visste man ju inte ens vad det var för någonting då. Och så kommer vi till äntligen... Och jag tänkte, vad är de där höghusen? Så kom vi äntligen till Raketgatan 5, kommer jag ihåg. Det, det var ju höghus, men det var ju faktiskt bara sju våningar högt så jag tyckte ändå inte att det var så stora hus. Men alltså, jag hade inte sett centrum så riktigt då när vi kom dit. Så jag trodde fortfarande att det var höghus även i centrum. Men det blev ju en besvikelse för då, för det var det ju inte. Men samtidigt så lärde jag känna Göteborg och många Göteborg. Jag fick ju kamrater väldigt snabbt där på Raketgatan. För de undrar ju vilka vi var. Och... Alltså jag tänker på det här med. Det var ju trevligt att träffa kompisar så snabbt. Men sen när man skulle ut och handla på stan, vill jag ha sagt, så fick man ju se det då att det, att det var inte så många höghus som hade trott. Men det, det glömde man ganska bort ganska snart därför att. Eh, jag tyckte Göteborg blev mer och mer. Det var ett trivsamt. Jag trivdes i Göteborg och trivs ju ännu fortfarande. Men för att återgå till när vi hade kommit dit till Raketgatan så. Det dröjde inte länge för man fick många vänner där. Bland annat fick jag lära känna faktiskt pojken till han som ägde restaurang Guldheden då på den tiden. Den restaurangen fick, finns tyvärr inte kvar ännu. Men det var en trevlig restaurang och fin. och så Jag fick till och med följa med dem på landet och jättetrevligt var det. Så, som jag sa så, så fick man många goda vänner med en gång. Bara snitt över gatan så var det någon pojk som kom till mig och frågade vem jag var. De var nyfikna på vilka vi var. för vi hade precis kommit till eh, med ekipaget där. Det kommit dit. Eh, det här var dagen efter faktiskt. Eh, Så jag. det ja. Så kom eh, flyttbilen dagen efter. Och de var nyfiken på det här med allting där, vilka vi var som jag sa. Och eh, de tyckte att oj, vilken stor flyttbil. Ja, det var massvis med ja, grejer, möbler och allting som, som man har i, givetvis i flyttbilar. Vilket fan som helst. Så man kom in i den här, lärde känna göteborgare som man trivdes med. Och eh, man börjar skolan här i Göteborg. Och då, jag gick ju faktiskt i Otterhälleskolan, som jag tycker var en väldigt trevlig skola. Och lite gammal och sliten förstås, men vad gör väl det när man trivs? Väldigt goda, goda klasskamrater och allting lärde känna, som man lärde känna väldigt snabbt. Och väldigt nära till, till centrum hade vi då på den tiden. Och då, jag kände inte till Göteborg från början givetvis. Men de visade mig, mina goda vänner, när vi hade rast och så gick vi ner på stan. Och jag frågade dem, så eftersom jag var intresserad av musik väldigt mycket, så frågade jag, finns det någon musikaffär här i närheten? Ja, det visade de mig ett ställe. Det var faktiskt en, ett ställe som är hette Runes skivbar på den tiden, men det finns inte kvar längre. Ja, sen då åren gick. Man växte upp. Man utbildade sig. Och jag hade tänkt långt innan mina föräldrar säger det att nu får du faktiskt skaffa dig ett yrke. Och man utbildar sig. Och jag jobbade, det var inom Byggnads. Jag började jobba så fort att jag var färdig med utbildningen. Men innan dess så jobbade jag på somrarna. Jag ville, jag ville tjäna pengar till mig själv och jag ville påstå att då på den tiden då var jag ganska sparsam. Så jag sparade ihop till både det ena och det andra. Jag, älskade kläder då på den tiden. Man kom upp i den åldern när man ville börja gå ut. Ut och dansa. Och då fanns det ett ställe som hette Generalen och mittemot där, det här var inne på Nordstan. Mittemot där så var det ett ställe som hette Krokodilen. Och dit gick man ofta och dansade. Tyckte det var jättetrevligt. Och det det var många fina dansbandsorkestrar som var där. Flamingo och många, många andra kända orkestrar. Så gick man ju dit. Och sen när det var paus så gick man över till Krokodilen. Eller tvärtom. Och det var man ju många år. Och vi lärde till och med känna eh, rockvaktmästaren där. Och Det var faktiskt slipstvång på det här stället. Det var ingenting som jag gillade, men det får man ju finnas i. Men rockverkmästaren rockverk första gången, kom jag ihåg, han sa här får du låna den här slipsen. Man fick eh, låna en slips för det, man gav några kronor för den här slipsen. För man fick hyra den helt enkelt. Och Det var den vd-värdigaste slips som fanns, en grön, hemsk <laughs> slips. Men vad gör med det när man har roligt. Men sen gick vi där ganska ofta. För vi trivdes där och träffade många trevliga eh, damer på den tiden. för att eh, Det gick många sjuksystrar som var där på, på Generalen och Krokodilen. Men sen var det dansställe där uppe i, på restaurang Guldheden också. Där gick vi också ibland. och och Palen gick vi till. Och det fanns många fina dansställen i Göteborg. Nåväl, så, så flyttade vi faktiskt till eh, Onsala. Och vi hade kvar, mina föräldrar hade kvar lägenheten på Raketgatan för de ville veta hur, hur det skulle utvecklas där i Onsala. De köpte ett hus där, ett äldre hus. Eh, mitt emellan Onsala och Gott skär. Och det var intressant. Och, ja, då hade man skaffat sig... Jag hade ju en moped för länge sedan då, så en syndapp som man körde omkring med. Så att. Eh, men det var, jag låg inte för det där med att trimma mopeder. Så det var ju en trevlig tid där, också på sommaren. Men sen så blev det ju tillbaka till Göteborgs Stad igen och där fortsatte man. Då hade man kommit upp i åldern och då hade man ju fått sin utbildning och jobbade och tjänade pengar, för det var det man ville. Och på den vägen var det då, där i, och jag är ju fortfarande kvar i Göteborg. Och jag har haft tur med det där med att träffa eh, goda vänner. Jag har haft, alltid träffat trevliga vänner och umgås med. Umgåtts med. Så det, man saknar ju det där, de här trevliga dansställena som var förut. Men eh, så under tiden så upptäckte vi också även man kunde följa med sina föräldrar till, vi skulle åka till Danmark. Och på den tiden när man skulle över till Danmark, då var det de där små båtarna med, som inte hade någon stabilisator. Men, så det var många som inte klarade av den där sjögången som var där. Det är knappt att jag gjorde det själv. Man hade väl bara tur att man inte mådde illa. Man, innan man åkte över, och det här var första gången vi åkte, skulle åka över då till Danmark, så var det, det var på vintern kom jag ihåg, och då fick man stå utanför och vänta i lång kö för att få biljetter. Det var inte som nu att man måste beställa biljetter förväg och köpa den i förväg, utan då kunde man köpa biljetten direkt. Och sagt och gjort så åkte man över. Det var första resan till, faktiskt till Danmark. Och där var det var ju givetvis inte tal om något pass eller någonting sånt där. Men då på den tiden, då fick man. Det tog en himla tid innan man kom dit tyckte man. Och det är väldigt intressant. Att komma över dit i Fredrikshamn. En liten stad som har ju väldigt, byggt väldigt mycket där nu, men då på den tiden. Det var väldigt trevligt och spännande att komma dit och se Danmark för första gången, för min del, för våran del. Och jag glömmer aldrig att eftersom min far är så väldigt förtjust i dansk ost, den där starka danska osten, som... Alltså, det var rätt så roligt. Den luktar F, A och och sen kommer det ett N i slutet, tycker jag i alla fall. Men god var den. Tydligen, så de som luktade illa, så ostarna, så, så var de godast Men det var inte det, utan jag fastnade, vi fastnade mycket för det där danska vinebröden där. Ja, det Oj, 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 vilka goda vinnerbröd faktiskt. Men okej, okay, det blev också en, en sån där som man inte... Man lyssnar ju på det och man, det var ju lite långtradigt att åka så där, tyckte vi då. Så man, vi lade ner det ett bra tag. Men till, men till att börja med så var det ju dags att lära känna Liseberg. Och då på den tiden så eftersom vi bodde på Raketgatan då så var det ju inte så långt att promenera till Liseberg. Det gjorde man. Det var första gången man upptäckte Liseberg. Och Det var ju också en upplevelse. Och det var inte det att jag, jag har aldrig varit sådär jätteintresserad utav det här med karuseller och grejer. Men det är klart att man prövar ju på det också. och det är den är då på den tiden, den gamla berg och dalbanan och gick i spegelhuset och köpte lotter på sådana här hjul som de snurrar på. Och man hade tur och så kunde man vinna sig en chokladask och det var man ju glad för. Och det var för att lära känna Göteborgs stad. Vi hade med oss vår fina schäferhund som heter Fatima. En väldigt fin och snäll hund. Men för att lära känna Göteborgs stad snabbare så tänkte jag som så att jag, jag går ut och promenerar i staden. Jag går åt vilket håll som helst och jag kan fråga mig fram. Och då på, det här var på sommaren. Då, då får jag säga det att då var, det ingen som, då var man inte rädd för någonting. För det fanns inget det kriminella som är nu. Göteborgs stad var en fin och ren stad. Pref, precis som jag vill att det ska vara. Men jag sagt och gjort, så tog jag med mig hunden Fatima, vår schäferhund, och promenerade med den. Och rätt vad det var så hamnade jag i, i SK, utanför SKF i Gammelstad. Jag frågade mig fram, jag var lite lite Gammelstad, så de, de talade om för mig hur man skulle gå. Så jag gick den vägen som jag blivit tilldelad. Och jag gick, på så sätt lärde jag mig känna Göteborgs stad. Gator och torg och allting sånt där. Man var inte rädd när man var med sig en, chef en hund. Var man ska gå. Jag gick till och med i de här då på den tiden slömområden i Landala. Vi kallade ju det för det då. För det var ju väldigt nedgånget där. Då. Jag har även fotografier på det så jag kan visa hur det såg ut. Och det vet ni själva. Ni kan gå in och söka på Landala. Men vilket fall som helst så Jag måste berätta hur jag tog det här fotot också. Det höll jag på att glömma bort. Jag gick upp på sjunde våningen. och det högst upp på, på piskbalkongen de hade där. Där de piska mattor. Tog med mig kameran och tog foto därifrån. Det var en väldigt bra utsikt så jag fick fot fotograferat. Inte hela Göteborg, men mycket av Göteborg faktiskt. Jag tyckte det var kul att lära känna Göteborg på olika sätt. Och jag, jag gick mycket, promenerade mycket. Det var i, ingen fe, fel på konditionen, det kan jag lova. Ja, man gick till Gammelstan, man gick ner till Landala, man gick till på många ställen runt om i Göteborgs stad som man lärde känna då. Och man, det var väldigt intressant med Göteborg för att eh, när man hade lärt känna staden. Och då, då På den tiden så fanns det ju ett ställe som hette en varuhus som hette Granbasad Och det, det, det var ju väldigt bra och trevligt varuhus. Det fanns allting på alla våningar. Det fanns... För barnen fanns det, det fanns allting från leksaker, kläder, matvaror och till och, till och med kafé. Och när man var ute och handlade där så vet jag ju att ens föräldrar gick ju och fika. Det gamla ordet fika, just det och satte sig där. Och jag tycker det var mysigt. Var man hungrig så gick jag ju fram och beställde att, jag, att man ville ha korv och stekpotatis och ägg. Det var så gott. Sen då när man Började komma upp i åren och var ute som jag sa. Och sen fick man ju, när man är ju fått sitt jobb och börjat tjäna pengar så då var det ju dags att flytta från eh, Raketgatan. För de, de byggde nedanför Raketgatan så byggde de faktiskt nytt. De rev Landala som jag tyckte var väldigt tråkigt att de gjorde. De hade kunnat gjort som de gjorde, gör i Danmark och andra länder. Renovera istället för att riva. Men det har ju varit Socialdemokraternas policy att riva fina gamla hus och bygga upp nytt. För de fick ju för sig att man, de skulle bygga bort fattigt och eländigt som de tyckte. Men de fattar ju inte det. Men i alla fall så byggde de. De fattar ju inte vad de gjorde egentligen. Men ändå. Så byggde de nya landdalar då. Och det kan du ju gå in på vilken sajt som helst och titta. Och Det finns ju bilder där. Och de som bor i Göteborg vet ju exakt hur det ser ut. Nya Landala. Det var spännande när de började bygga där. Och jag, jag tittade på olika ställen. så Rätt vad det var så fick jag en, en tvåa där med kokfråg. Och. Nej, jag ber om ursäkt. Det var en stor, stor etta med kofrön. rätt var det. rätt, Fick jag i Landala för det var det endast det jag ville ha då. Men vi hade en väldigt stor balkong kom ihåg. Och de hade byggt. Det var mycket byggt där. Och när jag flyttade in där så flyttade jag in på andra våningen. Och nu, I nummer fyra där, Landalagången fyra bodde jag på då. Flyttade jag in på då. Och så träffade jag en gammal skolkamrat. Eh, Janne heter han. Och han frågade mig. Vad gör du här? Jag bor ju här, så jag. Nej, han trodde mig inte. Men eh, kom då så får du se lägenheten. Ja, då blev han övertygad. Och då borde visa sig det att han hade flyttat upp på andra våningen. Eller förlåt, fjärde våningen var det. Och vi umgicks ju väldigt hos varandra då. Antingen var vi hemma hos honom eller också var vi hemma hos mig. Och sen var det mina... Jag gjorde ju militärtjänstgöringen också så i samma veva så att... Eh, mina klass eller militärkamrater, om man säger så, kom ju hem till oss och på lördagar. För de bodde ju en bit ifrån så de hade inte så nära till stan. De bodde i stan alltså, då på den tiden faktiskt. Tyckte man att det var långt. När man bodde i landhållare så bodde de i Södra Gulliden, där jag bor själv nu. <laughs> eh, men det var ju trevligt. Vi umgicks väldigt tätt får jag lov att säga och vi satt hemma på en fredagkväll. Och, och I det här fallet så var det på sommaren då så satt vi ute på balkongen Det hade det trevligt. Då. Vad vi undrade över då när de byggde där så tänkte vi som så att då hade de inte, de allting var ju inte färdigt. Så såg vi en byggnad där i Landala så tänkte vi så här. Oj, tänk om det blir en, en dans eller en restaurang här där man kan gå och dansa. Men det blev det ju inte. Det blev ju en, en skola istället. Så att, men det gjorde ju ingenting för vi hade ju inte så långt till, till våra nattklubbar där nere i stan. Man kunde ju till och med gå ner om man ville det. Uh, så det var spännande. Men uh, de byggde ju, byggde ju faktiskt ett systembolag. Det vi ska ju, de har vi varenda torg nästan så gott så. Så det var nära och bra tyckte vi då. Nu för tiden så nu var det länge sedan man tog något så det jag har inte tagit någonting på ja, nästan två år. Två års. Just det. Men då på den tiden, då var man ute i farten och eh, hade väldigt eh, trevligt och roligt med sina goda vänner. Och på den är det, vägen är det. Nu har man ju... Och åren har ju gått. Det har ju gått fort. Jag flyttade ju från eh, Landala och sökte mig faktiskt en lägenhet i... Först och främst så fick jag en lägenhet uppe i, på Sanderslätt uppe i förbi Hammarkullen. Ja, det var ju Hammarkullen. Men sen, sen då så har jag gett mig den på att nu ska jag söka mig en lägenhet till Guldheden. Sagt och gjort så blev det en lägenhet i Guldheden och det får jag säga, det var tack vare Eh, tack vare Ingvor som sa det att sök en lägenhet i centrum. Och jag träffade, träffade Ingvor på polen när man var ute och dansade. Det var också ett dansställe som de tyvärr har lagt ner nu. Vi har alltid älskat musik och gör det fortfarande. Men eh, det är ju precis som allt annat. De la ju ner varven här i Göteborg. Det blev arbetslöshet. Jag var inte arbetslös. Jag, jag kunde ta vilket jobb som helst. Och det gjorde jag också så fort jag någonsin kunde. Och sen har det ju... Tiden har bara rasat iväg. Rätt vad det var så var man uppe i 50-årsåldern, 60 och nu 70, 73. 74 snart. Äh, 74 är det nu ja. Ja, tiden går så fort så man hinner inte med <laughs> ålder eller någonting längre. Men jag har fortfarande kvar intresse för... Eh, jag tecknar, jag har tecknat lite grann ibland. Det är bara sådär. Men det är inte så mycket. Men vi älskar god musik. Dansbandsmusik. Och... Och också, vi har också varit ute och dansat någon gång. Särskilt när man har åkt till Tyskland, för det gjorde man ju också. Jag upptäckte Tyskland och då var man ju åkte över till Kiel. Och på båten där, så är en väldigt fin båt, tycker vi i alla fall. Och där är det mycket dans, dans där på båten. Och var uppe mycket att dansa. Jag älskar musik, som jag sa. Men nu har man ju kommit upp i åldern, man, jag ska inte säga, Men man, i den åldern som man är nu i 74 års ålder, det, det, jag tycker inte i dagsläget att det är någon fara. Jag känner, mig, jag känner att man mår, mår bra. och sen, sen, Man ska inte känna efter, så länge man känner att man mår bra så ska man ja, vara glad för det. Men sen så är det som så att eh, man skaffar sig ju andra intressen. Och eh, Jag skaffade mig dator, gick på datakurs och lärde mig dator. Och eh, gick ut på nätet och eh, råkade faktiskt komma in då på en, eh, alltså Youtube som det heter då. Och titta på, då upptäckte jag Hasse, vår sheriff Hasse. Och det tyckte jag var väldigt intressant. Och jag lyssnade på honom. Och jag sa till Ingvor det att eh, kom och lyssna på en. Här är en man som säger precis så, så som jag tycker. Och eh, på den vägen är det väl. Och, och då ringde jag upp och pratade med Hasse, fick ett samtal med honom och sa jag att jag berömde honom för hans... Jag sa det som det var, att jag tycker det, jag tycker det är väldigt bra det du gör och allting. Och Hasse kom med idén att varför inte starta en egen kanal? Och sagt och gjort, det gjorde jag. Jag hade ingen erfarenhet alls av det överhuvudtaget. Jag såg många som hade sina kanaler med intro, utro och allt möjligt. Fortfarande är det många som gör många fina saker. Men det var faktiskt Hasse jag lyssnade på mest ifrån början innan jag kom igång. Jag sa det till Ingvor, du måste lyssna på den här mannen. Han säger det, det jag tycker och det räcker. Det är mycket som har hänt sedan dess. Och jag har gjort lite över tusentals videos som jag har spelat in och har live varje lördag och så vidare. Men man är, för att backa bandet lite grann som man brukar säga så har man ju varit ute och tittat runt omkring i fortfarande i, runt omkring i Göteborg stad. Så ett ställe som man tyckte om att åka till på sommaren. Och det tycker man ju fortfarande, men nu var det länge sedan. Och det var när man åkte till Åsa havsbad där ute. Där låg man ju för länge, länge sedan med husvagn och grejer med sina föräldrar. Men nu som vuxen så åker man ut till Åsa och det är ett väldigt fint ställe. Det är ett ställe som, jag tänker inte på campingen utan man åker förbi Åsa camping och så ytterligare till ett ställe som ligger bara ett hundratals meter därifrån. Och, och där på höger sida, där finns det en badvik som är väldigt fin. Så det, där har man varit många gånger. Väldigt trevligt ställe. Kungsbacka kände man till då eftersom man har bott i både Onsala och, Kungs inte Kungsbacka, men strax utanför. Också en fin stad. Så vårt kära fädernesland, det är så fint och vackert. Och man, nu när man är äldre och, och åker ut, och man tar bilen ut och åker upp till eventuellt Örebro då, där jag har min mor som lever fortfarande, som är 103 år nu. Men är man gammal så är man gammal. Åldern tar ut sin rätt till slut, tyvärr, så är det så. Men vi åker ofta, och ofta upp till dit upp och, och, och hälsa på. Och långt innan dess för att gå tillbaka lite grann så bodde mina föräldrar, innan jag träffade Ingvor, så bodde mina föräldrar i en liten stad som heter Nora. Men numera så är det då Örebro som jag sa, Som man åker till. Och det, dit har man ju åkt så fort man någonsin har kunnat. Och kan. Man vill ju träffa sina nära och kära. Det måste man se till att göra. Så, så ofta man har möjlighet att göra detta. Och jag vill säga det på vägen upp. Jag vet att jag har spelat in vid något tillfälle när jag har satt kameran in i bilen. Den här lilla kameran, GoPro. Satte fast den och satte igång den och spela in då när man åker på vägen där. Och jag får ju säga det, vilket fint land vi har, vilket fint landskap det är, särskilt på sommaren när man ser all, all grönska runt, runt omkring och vattendrag och allting. Vi har ju ett favoritställe som vi stannar på när man åker upp. När man har åkt ganska många mil så stannar man där på höger sida. Där, där stannar, stannar det många långtradare. Och Det är ett jättefint... Jag tror att jag har filmat det också, det stället, och lagt upp det på Youtube. Väldigt fint ställe. Och Många långtradare och andra som stannar där och fika. Det, det är rogivande, särskilt när det är fint väder, giv, givetvis. Och sen inte alltså Örebro i all ära, det är också en fin stad att komma till. Och då brukar man, eftersom man inte har någon lägenhet där uppe så är man ju tvungen att ta in på en hotell och då, då ligger vi på elit. Och, jag, och alltid vill vi ha fönstret som vetter mot eh, slottet. Så jag säger det att det, det, vi, det är ett fint, vårt kära fädernesland Sverige, det är ett fint land. Men som ni vet nu. Så är, så, har de, så är det förstört. Det är förstört och det är sorgligt. Jag kan, inte, jag kan inte förstå, jag kan inte förstå hur politiker kan göra så mot sitt eget folk, att förstöra ett sådant fint land. Så, så fina jordbruk och allting som finns där runt omkring oss. Det är tack vare våra bönder som, eh, som eh, vi har mat på bordet och allting där. Så, så det, det ska inte förkastas. Men eh, jag tycker det är sorgligt när det, på somrarna helst när det sätter sig ner eh, folk på vägarna och hindrar viktig trafik och komma fram. Långtradare. De borde, jag säger rent ut, som hindrar trafiken och det är många som är i både andra länder, i europeiska länder, eh, som är förbannade över att de sitter i vägen för viktig trafik. Och jag säger det, att fem års fängelse och höga böter för, ska det vara för sådana hemskingar som gör på detta sättet och ta ifrån dem deras, deras eh, bidrag bort med dem och tvinga dem upp till nollan. För jag vill gå tillbaka lite grann till nollan som jag glömde att säga också när man bodde där uppe i Lappland. Storuman bland annat. Jag måste berätta detta som jag glömde bort. Och jag gick i skola med de där uppe, samerna, där uppe i Lappland. Ursäkta att jag gick tillbaka till det men jag glömde faktiskt bort att säga det. Och då gick jag i skola med dem där. Och då var det ju, vad jag vet, man förstod sig inte på politik på den tiden. Men eh, Socialdemokraterna var ju de som eh, ledde över hela landet, ville jag nästan säga. De var stora då. Som väl är så är de inte det längre. Men vad jag fick höra sen efteråt, då förstår jag, så hade de sagt så här. Hur kan du Morgan, du går ju i skolan med samer, det gjorde jag ju. Hur kan du Morgan umgås med, då på den tiden som man lappar, men nu heter det samer. Hur kan du umgås med dem? Och då fick jag veta som vuxen att de var socialdemokrater. Så jag vill säga så här, gå tillbaka till detta. Jag vill säga så här, de största rasisterna som finns på jorden, det är Socialdemokraterna som mätte skallar på samer och mätte skallar på alla möjliga. Jag kommer ihåg när man gick i skolan då på den tiden så fick man stå vid skolbänken och stå alldeles tyst och hälsa på fröken eller läraren som vi hade. Och de socialdemokraterna, de var, de var hemska tycker jag, När man har fått reda på efteråt, hur de avskydde, de gillade inte alls samerna. Bara en sån fråga till en som inte är så gammal hur man kan umgås med sådana. Sådana. Ja, så sa de då på den tiden. Jag blev alltid hembjuden till dem. Jag tycker det var jättetrevliga människor, tycker jag än idag. Jag var, blev bjuden på renkött. Jag tycker det är gott, var gott, rökt renkött. Jag blev bjuden till och med på vintern blev jag utbjuden på, på sam, alltså på typ, renslakt. Det då. Det var inget trevligt. alltså I början var det väl trevligt att se det. Men sen, det var eftersom det var, det var snö och det var snö på backen. Den var vit från början. Sen blev den röd utav blod. Det var hemskt. Ja, det var bara en liten parentes, bara för att jag glömde bort att säga det, att jag umgås med samer också. Jag har ingenting emot dem, tvärtom. Jag har inte emot någon människa alls. Men för att återgå då till den tid vi lever i nu, så tycker jag att nu har de, som jag sa då, nu har de förstört vårat Kära fädernesland. Jag tycker det är hemskt och bedrövligt. De borde skämmas, de som har ställt till med det här eländet. Som de har gjort. Men de har inte vett på det. De har kört landet i botten. Och de har tagit in folk till, till Sveriges land. Det är för att de skulle få röster. Alltså det, de är röstboskap som man kallar dem. Det var det och så nu, som Socialdemokraterna ville ha. Och nu, nu ser vi hur det ser, ser ut och vi, vi, vi vet hur det gick när Palme 1975 med, över våra huvuden bestämde att Sverige skulle bli, bli ett mångkulturellt samhälle. Nu har, nu har ni sett resultatet gott folk. Hur de har förstört det i Sverige, det är för oförlåtligt. Och därför säger jag med bestämdhet att jag hoppas att det blir en ny regim. Och när det, den nya regimen kommer till så ska de låsas in, de ska sättas i fängelse där de hör hemma. Och det ska vara precis, jag ser det som något riktigt kriminellt väldigt hemskt kriminellt det de har gjort. Det är lika hemskt som mord, rån, dråp. Alla de ska sitta inne i fängelse som i USA, 150 år. Och likadant är det för sådana som ställer till det, som hindrar trafik att komma fram. Det kan man ge dom åtminstone fem års fängelse och höga böter. Jag har sagt tidigare. Men, då väl så är det så här att eh, vi måste försöka att rädda Sverige, våra kära fädernesland, så fint som det har varit. Och så, så vi var världsberömda med alla uppfinningar. Ni vet precis vad vi har uppfunnit i Sverige. Det var det som byggde vår välfärd. Och då på den tiden när varven fungerade. Vi var kända ute i världen för att eh, vi tillverkade våra kläder och skor och allting som vi sålde utomlands. Men nu, nu har de sålt ut vårat land och nu är det amerikanerna som bestämmer. På grund av envetna NATO-förespråkare som har sett till så att nu är det, nu är det amerikanerna som bestämmer. Till, vilk, till vilken fördel? Jag ser ingen fördel med detta. Jag hoppas bara på att vi får en bättring genom en annan regim. Det är vad jag hoppas på. Jag tror, jag vill vara optimist och tro att Sverige går att rädda. Men då måste vi införa en, som andra säger, Jomshof och många andra eh, alternativ för Sverige också säger, då måste det till en återvandringspolitik. För det här går inte. Det måste få ett slut. Det måste få ett stopp. Vi ska göra Sverige till ett vackert och känt land igen. Vi ska inte skämmas över vårt land, utan vi ska tvärtom, vi ska vara stolta över vårt land. Ja. Jag hoppas att jag inte har glömt någonting. Men jag, jag efterlyser faktiskt mera nationalism, för nationalism är något det är friska tag. Vi måste älska vårt, vårt Sverige. Vi måste älska vårt kära fädernesland. Och det ni vet vad jag tycker att det här menar folket. Det passar inte in här. Är man i Sverige och fått tak över huvudet och mat och kläder och hyran betald. Då ska man ta seden dit man kommer. Annars har man inte här att göra. För det finns andra ställen att bo på för det här, menar folket. Gör Sverige till ett bättre land att bo i för folket som lever här. Ni har ju sett själva, det ska inte vara den här kriminella som har blivit här. Många, Det här hemska kriminella som är Kriminella gäng som skjuter ihjäl folk, som eh, har nätverk som är innästlade på, på många olika ställen. Och som eh, inte har respekt för polisen eller någonting och inte för rättsväsendet heller. Så vill jag säga som så till dem. När det blir en annan regim så ska, ska vi införa för, för det första återvandring. Och så samtidigt så ska de kriminella, de ska låsas in och de ska sitta i fängelse utomlands. Varför inte i Black Delfin? Det är riktiga fängelser där de går med huvudet höv böjt framåt och tittar ner i backen. Och den enda mat de får, det är, och så är det bakbundna och det enda mat de får det, det är potatissoppa och inget annat. Det är samma mat hela tiden. Sen finns det andra fängelser utomlands också som är, skulle vara avskräckande. Om man bara satt dit 200 av de här gängkriminella, den här maffian i Sverige och satt in dem i de här fängelserna så kanske det blev bättre. Då, då var det nog stopp på att vara gängkriminell. När till och med småpojkar skjuter ihjäl andra, Som de kanske bara är 14 15 års åldern och skjuter ihjäl andra. Och, och politikerna, som inte är mina politiker, oduglingarna, inte gör någonting, då är det förfärligt. När jag ser till så att Sverige blir ett bra land att leva i igen. Det är ett måste. Va? Och det går att göra. Med hårdare tag, hårda nyper. och arbetsamhet. För svenskarna är ett arbetsamt folk. Bara de ger dem tillfälle. Och så ska jag se till att de föder, svenskarna föder med fler barn. Det är inte mena folket som ska göra det, utan det är svenskarna ska, som ska ha föru, de för, förutsättningarna. Vi ska göra Sverige till ett bra land att leva i igen. Det ska blomstra. Våra barn ska uppleva somrar, våra vackra, i vårt vackra så där de kan känna sig trygga utan att bli illa behandlade. För Sverige är ett vackert land fortfarande. Man åker ut på landsbygden. Det är det finaste landet i världen som har världens vackraste flagga. Så det ska vi vara stolta över. Med det sagt, det här var mitt sommartal. Jag hoppas att ni lyssnar. Och är det så att ni vill prenumerera så tryck på klockan där nere så får ni nya anvisningar. Och kom ihåg en sak. Jag tolererar heller inte rasism, främlingsfientlighet eller eller någon påhopp på andra människor. Det tolereras inte. Okej, okay. ha det så bra. Lyssna gärna om ni orkar. säg så. Hej då. Hej då.